Hallå då! Lucas här och välkomna till en ny video. Och idag tänkte jag att vi skulle julpynta lite. Men inte vilket julpynt som helst, utan julpynt av min dator. Så häng kvar några minuter så kommer du se hur den här förvandlas till det här. Så, jag tänker att det första vi gör är att öppna upp den, för just nu är den ju... Så kanske? Ser man något nu eller? Just det! Jag har en ny mic till min kamera också, så nu kan jag låta bra utan att använda Audacity och att synka ihop allt detta, och det är ju jävla nice. Okej, okay. Så det första jag tänkte göra är faktiskt... Jag har LED-lampor här, men de funkar inte, så jag tänkte... För så här, man vill ha lite ljus i datorn, va? Lite så här julemys. Men jag vet inte riktigt hur de... Eller varför de inte lyser, helt enkelt. Jag kan inte vara den enda som har en bakpanel på datorn som bara är buktad utåt på grund av kabeldragning. Och jag misstänker att jag... Ja. Kan jag använda hela det här stativet som jävla selfie-stick? Herregud. Det här tror jag nästan har en bild på, det är jättelustigt. Vi gör så här. Jag tar fram min mobil här. Så, där ser ni er. Och ni ser också den nya mikrofonen. Den har sån här superfluff på sig. Så jag kan blåsa rakt på den utan att det gör något. Men i alla fall, jag har försökt debugga de här jävla lamporna nu. Och de verkar bara helt trasiga. Men jag har en backup-plan. Jag var på Clas Ohlson nyligen och köpte såna här jävla jullampor. Så de får vi dekorera datorn med nu. Det blir ännu mysigare kanske, även om det inte, då blir det ingen RGB va, utan de är bara varmvita. Men hej, det är också fint. Det här med att vara ensam videograf i ett sånt här tillfälle är så jävla bökigt. Kolla, nu kan vi göra en sån här riktig unboxing här. Vad fan är detta ens? Det är en påse. Och i påsen... finns bara en sån här. Men ja, det där är jättebra, för jag har ju faktiskt AA-batterier. Så den här är inte återladdningsbar, men de här två ska vara det. Så vi får se om det blir något. Ja, men titta, där, nu börjar den lysa. Suveränt! Så om vi lägger den typ där, den är inte för mycket i vägen. Oh wait, jag behöver antistatanband då, så en sån här vet ni. Så sätter vi den... på den här, tror jag är gjord. Så, då borde det vara tillåtet att sätta in den här. Kan vi kanske gå ett varv runt, så den svingar vi runt pumpen liksom, eller så. Kan den gå ner så här kanske? Och så slutar den här nere vid grafikkortet någonstans. Kan man kanske trycka in den så? Kolla! Det där ser väl ljudet ut om man nu sätter på det här. Även om just nu har jag en studiolampa som lyser på den, så det, man ser ju inte ett skit av att det lyser. Jag är i fokus, jag hoppas det. Nästa grej jag har är lite färgade julgranskulor. Tyvärr bara silver och blå. Inte riktigt de juligaste färgerna, men det är julgranskulor nonetheless. Så de tar vi och sätter in i där. Oj. Så till detta är också såna här, liksom gröna små såna twistband som man gör sådär med, och så sitter de fast. Istället för buntband, för det här ska jag ju ta bort efter julen, men det är ju tråkigt om de ska sitta kvar. Och grönt är ju en lite mer julig färg, eller hur? Så om vi hänger en sån där, titta! Titta vad fint det blev! Ser man hur fint det blev? Nu ser man knappt, men det var fint i alla fall. Ja, uppe i taket här hade det varit käckt.
Så till exempel. Det här är fan en jävla bra inköp, va? Så man kan bara ha oändligt med tvinntråd, eller vad fan det heter. Du får inte bli brandfarligt det här. Det är ändå liksom elektronik i datorn som inte får kortslutas och sådär. Så det får man också ha i åtanke när man bygger sådana här hyss. Men jag tror att jag med ganska god konfidens kan fästa en i grafikkortets kylningssystem. Ja, sådär kanske. Kolla. Än så länge är det ingenting som nuddar några viktiga delar, eller hur? Så, kan vi ställa den här också? Det här är ju riktigt, riktigt diehard. Vart fan får han plats? Där! Ser ni hur det här ser ut? Ja. Kan man ha en tomte stående på grafikkortet? Jag tror att det är en dum idé med tanke på att han är lös. Där kan han få stå och blocka lite av inflödet till. Så då tar vi ut tomten igen, sätter på lite häftmassa. Så där. Och så får han stå där. Det här är ju lite tråkigt i vägen då. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra åt det. Kan vi ha den tomten? Det är en snögubbe. Det är inte en tomte. Nej, om vi tar en större bit av den här så kan vi fästa. Så ja. Kolla vad sött det blir. Sen, som sista liten grej så har jag den här. En liten ren med, som lyser. Så den tänkte jag vi kunde säkert hitta någon plats för också. Om den här är lite mindre än tomten. Ja, men kolla, den får plats där. Det där är jättesött. Ja. Så, ja. Det är väl så gott som klart då. Så vi har en till sån här boll. För ni ser, den här. Den är inte som den. Den har liksom glitter på sig också. Jag tyckte det var väldigt sött. Så vi tar den. Och sätter här borta på hörnet. Jo, men kolla, kolla. Jag försökte hitta bomull också, för det var kul att ha lite fejksnö. Men sen kom jag på att det är säkert en jättedum idé när det kommer till brandfara att ha bomull i den här. Så ja, dels hittade jag det inte och dels så var det nog lika bra att jag inte gjorde det. Men okej, så när jag sätter på siropanelen, släcker lampan och sätter på julbelysningen, hur ser detta då ut? Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? Men okej, that's about it. Sorry att jag inte hade på mig den här tröjan hela tiden, men det är så jävla varmt så jag pallar verkligen inte. Så här blev den. Nu står den redo, inkopplad och igång och så här, så det är gött. Och jag säger god jul. Även om jag tror verkligen att vi kommer ses innan jul igen i någon video. Men den här videon hade ju liksom en lite jultema, så det känns ändå rätt att säga god jul. Ja, det är förvisso en ganska hektisk debatt med två kompisar på en restaurang igår om när man får säga god jul. Och om de skulle se den här videon så hatar de mig nog. Men vet ni vad? Jag säger god jul ändå. Men framförallt, prenumerera för mera så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tycker jag göra. Hej då!